Hej internet. Jag tänkte bara mest så här, lite snabbt visa min tavla. Jag har fixat, bokat upp alla dagar, liksom vad som är viktigt att fixa. Typ lämna in bilen. Oj. Typ Solveig fyller år. Massage innan jobbet. Spark på Musikens hus. Ja, lite sådär smått och gott. Så man liksom så vet vad man ska göra nästan närmsta månaderna. Det är typ 2,5 månader ungefär för plats på den tavlan. Så det är ganska gött. Jag tycker om att typ sådär kunna veta i förväg vad jag ska göra och ha lite planer och strukturera upp min vardag typ. Det underlättar för mig. Hej hopp! Så att ja, det var för det. Det är för det där. Jag har typ sovit 10 timmar i natt. Jag sov typ 5-6 timmar när jag kom hem igår. Och det är ingen ordentlig snö ute. Det ska så här mycket. Det var bra. Det får räcka för idag.